Bam! Hej allihopa, välkommen till en ny video. Fett kille Arbo som mår dunder, jag mår dunder. Vad är det för datum? Okej, datumet såg inte, skitsamma. Idag är det en 30:e... 31:a va? 31 maj! Jag är klar med min diet, det har gått 5 veckor nu. Alltså jag tror det har gått 5 veckor, annars skulle jag... Jag tror jag skulle köra till den 2 juni, jag vet inte. Skitsamma, vi ser att det har gått 5 veckor då. Jag är klar med min diet, bam bam bam. Det är fett jävla nice. Jag ska vara helt ärlig. Jag är typ lite proud av mig själv alltså. För jag säger, jag blev sjuk typ andra veckan in i deffen. Jag var borta från gymmet i 2 veckor, alltså i 14 dagar. Inget gym. Och jag bara var sjuk och käkade deffmat typ. Normal kost. Och ändå jag krigar vidare och fortsätter med deffen. Och sen gymmat på när jag blev frisk och så vidare. Så jag tycker fan, lite klapp på axeln på mig själv måste jag ändå säga. Nu kanske många av er undrar hur mycket jag har gått ner i vikt här på de här 5 veckorna. Och ska vara helt ärlig så är det mycket mer än vad jag förväntade mig. Häng med! Hur mycket vägde jag för exakt 5 veckor sedan? Jag tror det var så här mycket. 94,8 kilo. 95 kilo ungefär, om jag inte är helt fel. Vi ställer oss på vågen idag. Vad säger vågen? Vågen säger 82,4 kilo! What the fuck? Okej, det där är sjukt. Jag har gått ner... Vad blir det? Alltså det är typ så här... 12,5 kilo, eller det måste det bli. Ja, typ. Ja, det är helt sjukt. Så damer och herrar, jag är redo. Jag är fucking aktiverad. Ni kommer få se transformation bilder och videos lite längre in i den här videon, för jag ska dra gymma grejer idag. Då kommer jag visa hur jag såg ut för 5 veckor sedan, alltså utan tisha på och grejer. Och så kommer ni få se hur jag ser ut idag. Hur man alltså skillnaden på min kropp på 5 veckor. Det är ändå 12,5 kilo har gått ner. Det är ganska sjukt egentligen. Det vi ska göra nu är att vi ska göra en riktigt god frukost. Jag har inte käkat en god frukost på över 5, eller på 5 veckor blir det då. Jag har käkat havregrynsgröt. Okej, det är inte så jävla tokigt heller, men jag har inte käkat en enda sån här brödbit på 5 veckor. Lägg i den. Ska vi lägga in här? Det är min. En sån där macka ska jag ha. En fågel bara viska i högra. Nej, vänster, förlåt. Att det fanns någon glass här nere. Plan. Så jag ska göra lite god frukost, smälla upp något riktigt nice och sen sätta mig ute i solen för det är så jävla fint väder. Så får ni se vad det blir för trevlig frukost. All right. Här då sitter vi med frukosten, det blev 2 toast och en barbeklass. Den här glassen är dock inte jättemycket kalorier i, men jag tog liksom dubbla ostskivor på båda de här så... Det här, fy fan vad gott. Nu ska jag käka lite frukost här. Sen ska jag in till stan, käka en fet jävla burgare. Sen blir det gym, det kommer bli fett nice dag. Glöm inte att lämna like på den här videon, prenumerera på kanalen om du är ny. Så kör vi igång och jag kommer ge massa tips och tricks under den här videon om hur jag lyckades med min diet och hur jag gick ner 2,5 kilo under videon. Så kolla kvar på videon så kommer ni få höra lite tips och tricks. Så nu ska jag frukost och lite allt möjligt. Nu ska jag fånga dagen, det är dags. Nu ska du in till stan, käka lite burgare, möta upp Cornelis, möta upp Dancho också. Där är så jävla taggad den här dagen. Det är så, ni fattar inte, det är som att fylla år när man är typ 10 bara. Så man är så här skitglad du vet. Nice. Solen är på topp, vi sitter på en lökerbuss och lökar in mot stan. Svettig jävla svettbuss. Cornelis är här, ja. What's up? Bam bam bam. Idag ska vi gymma, idag ska vi köra lite disco tror jag. Ska det bli disco? Det blir disco. Ja men vi körde ju bröst igår så. Det blir nog bröst idag igen tror jag. Kan vi bara ta en sekund för att kolla liksom. Alltså ni kan ju såhär ringa mig typ, eller skriva DM när ni ser ett moln på himlen. Grejen är, jag var ju ute igår kväll och då spörregnade det. Det gjorde det fan igår, men idag är det fan King Kong väder så, nej man mår fint. Oj, vet du vad jag är sugen på? Mm. Jag är sugen på en riktigt såhär, fräsch, frisk och skön hamburgare. Aha. Ja, vet du vad jag kan köpa det någonstans? Nej. På vad? Här. Är du säker? Ja, jag är helt... Daniel är framme om typ 5 min tror jag. Han har ju tesen nu, ska ta en voj. Så vi går in tror jag. Eller nej, jag vill fan checka ut där tror jag. Men vi går in och morsar lite först tror jag. Sen beställer vi något gett. Welcome Daniel Gohari! Thank you. How you doing? Yeah. Man. Vad händer? Det är bra, jag träffar Ali på vägen. Ja, det är så. Tre burgare på vägen. Veckan så på mig. Tjena. Till mig också. Till dig också. Fan, jag vill ha en mac and cheese till också. Till alla vi har... Men det ska vi ta sen då. Det ska vi ta sen. Aha, okej. Okay. Men jag har fan inte testat det. Nej, men... Nej. Fast jag är jävligt sugen. Ses när början har kommit. Oj, sorry. All right, början handlet. Nu är det faktiskt veckans burgare här. Och jag måste bara... Daniel, ta den här kameran nu. Vi tar min tuga. Alltså, en skål på den här. Bam. Alltså, så ser det ut. Sen ska det se ut när man äter en hamburgare. Det är veckans burgare, jag vet inte riktigt vad som är på den här, men jag vet att det är typ
två till olika ostar i alla fall. Och en sjuk jävla sås på botten. Mm. Wow! Var det gott? Oh. Det är obeskrivet, det går inte att liksom verkligen sätta nivå på. Jag glömde ju för fan, jag bara, sitter där bara, ja men vafan, varför är jag så jävla hypad? Jag bara, just det, du klev av dieten precis. Ja, exakt, ja, ja. Det är grejen. Precis när vi är klara, nu ska jag njuta. Nu har vi känt klart, nu ska vi då gymma lite, lite bam bam bam. Vad ska vi köra då? Vad ska vi köra? Det blir disco, sa du. Det blir disco då. För er som inte förstår vad som menas med disco, det är att man kör lite allt möjligt. Och det är mycket såhär lall, man kör för pump liksom. Man latchar på gymmet helt enkelt. För att se bra ut på bilder, så lightingen, du vet såhär wow wow wow. I alla fall, vi ska då till Noccos kontor nu, för de har ett eget gym där. Så vi ska gymma lite där, så man slipper liksom dra till något gym här där folk går och klagar på att man filmar. Det kommer folk i vägen och bla bla bla. Så nu drar vi till ett gym där kommer vara ensamma i fred och köra och göra vår grej. Då vi gör nu, nu ska vi ta sån här jävla voj och köra, kicka, vad är det, elsparkcykel hela vägen till Kungsholmen. Nu är det på Östermalm, så det ska bli jävligt kul. Så vad säger vi, blir det lite B-roll sång eller vad säger du? Ja. Det blir B-roll, så kör vi. Tjena, tjena. Vad ska ni? Nej, vi ska träna lite. Ja. Damma? Träna lite. Nej, jag dammat har jag gjort. All right, jag har varit klart nu. Limat och vojat och vad heter det? Tire tier, vad heter det? Allt möjligt skit, jag vet inte vad som händer. Fan, vi åkte igenom hela jävla stan. Alltså vi åkte ju hela jävla, alltså ja, vi åkte sjuka omvägar. Men nu är vi på Kungsholmen, nu ska vi in på Noccos kontor här. De har ett riktigt fett gym också och träna lite, så får ni se lite resultat. Det här kommer bli fett som fan, så nu rullar vi in. Kom in. Let's fucking go. Let's go, let's go, let's go. Gymma lite. Dricka, vi har löpan, vi har liksom, vi har lighting, bänken. Ja, där är bänkpressen, så flyttar vi dit den så här. Fan, det är nice. Alltså det är så jävla jobbigt så här när man kommer till något gym, så här, satsar någonting och det kommer fram folk och bara hej, du får inte filma, sluta filma, kommer polisen med dig. Och det är så här, man tar sig tishan, du vet, för att ta någon bild upp till Instagram eller någonting och visa något. Hej, på med tröja igen. Det är så här, här kan man göra vad fan man vill när det gäller den där delen i alla fall. Så det är fett skönt. Så då drog vi hit. Så schysst som fan och Nocco verkligen, de är så jävla schysst att vi får dröjda och göra det här. Det, jag tycker det är riktigt fräscht, de har allt man behöver egentligen för att få lite pump liksom. Så nu drar vi igång ett fett jävla pass, discopass och pumpar upp lite så får ni se några results. Let's go! Vi är klart.
Och ja, jag vet inte, det blev lite discopass eller säger du? Skojar du eller? Det är bara disco. Men jag tycker fan det här jobbet är fan, det är nice, det är skönt. Grejerna de har, det är bra grejer. Det man behöver finns liksom. Ja, det är verkligen så. Så min 5 veckors diet är slut. Det här har varit ett litet krigande och jag har fått fett mycket DMs. Förfrågningar om tips och tricks och allt möjligt. Jag har gått ner 12,5 kilo och jag vet inte, du tycker det är sjukt? Jag tycker det är helt stört. Alltså det är ju... Det är ju nästan lite för mycket tycker jag. Det är nästan lite för mycket, jag kan hålla med om det. Jag vet att förra året körde jag en diet på 4 veckor. Då gick jag ner 8 kilo tror jag, om jag inte minns fel. Ja. Nu körde jag en vecka längre, ungefär, eller 5-6 dagar längre. Och jag gick ner 12,5 kilo. Alltså det är 4,5 kilo mer. Det är väldigt, alltså, mycket. Mitt egentligen största tips till er som vill gå ner i vikt. Jag uppmanar ingen till att gå ner i vikt. Alltså sådär egentligen. För man ska ju vara nöjd med sin kropp, ja, så är det ju, absolut, ja. Oavsett liksom. Men jag tycker det är kul som fan att experimentera med vad man kan göra på ett visst antal veckor. Hur mycket du kan gå upp, hur mycket du kan gå ner. Jag har gjort både och, både gått upp och gått ner liksom. När jag känner för det, för jag tycker det är kul som fan. Jag brinner för träning och gym, det är du också. Så det är, vi tycker sådär är skitkul. Första 2 veckorna så körde jag cardio, alltså kondition varje dag. Jag vet inte riktigt, jag körde kanske typ 20-30 minuter liksom varje dag. Plus styrketräning. Och så käkar jag runt 1500-2000 kalorier om dagen. Eller 1-8-2000 kalorier om dagen. Först typ en och halv, 2 veckorna. Sen blev jag sjuk, borta från gymmet och träningen. Ja, gymmet och träningen. Då käkar du ingenting. Jag käkar ingenting. Nej. I 2 veckor. Eller jo, jag gymmade ingenting med det. Jag gymmade ingenting i 2 veckor. Jag käkade typ normal kost. Lite deff, men typ normal kost. Sen så har jag gymmat då de andra typ 2 veckorna efter jag blev sjuk då. Eller efter, när jag blev frisk sen. Och det är egentligen så det har gått till. En väldigt viktig grej jag glömde säga här är att jag vill tacka Fofil för deras matlådor. De skickade till mig. De gör matlådor som är till för folk som vill gå ner i vikt. Vissa kanske vill gå upp i vikt. De har flera olika matlådor och de har verkligen hjälpt mig som fan under den här dieten. Så verkligen big shout till Fofil. Jag kommer lämna länk till deras Instagram down below i beskrivningen. Annars står det på skärmen just nu. Checka gärna in dem om ni är sugna på några matlådor och så vidare. Och kolla vad de har. Så ja. Yeah. Och de här sista, när jag såg att jag blev sjuk. Och sen tills nu, då har inte jag typ kört någon cardio. Bara typ 10 minuter löpband innan varje pass. Och sen har jag kört ett pass liksom. Fast egentligen vill man ju både köra. Man vill köra, kan du köra kondition, 10 minuter kondition innan ett styrketräningspass. Och sen 10 minuter kondition efter styrketräningspasset. Och, det är så bra. Och käka så bra mat. Alltså ni kommer rasa ner i vikt på ett bra sätt. Alltså, men se till att käka inte liksom under 1000 kalorier om dagen eller vad det kan vara. Och träna. Nej. Det är farligt, tror man, det är farligt. Se till att liksom få den. Mycket av bra mat, jag tänker. Som ris, grönsaker, bra typ. Men folk jämför ofta typ så här, bara, en mjuklast, den är lika mycket kalorier i som en avokado. Men det är olika typer av olika typer av fetter och typ, exakt. Så massa grejer. Så exakt, en avokado behöver inte vara dålig bara för att den har mycket kalorier i. Så för kroppen känner av att det här är liksom det är good shit. Ja, men det är lättare för den att göra sig av med, förstår du? Det här har varit fett kul, jag är fett nöjd. Och jag har lagt upp lite transformation bilder och videos på Instagram, så ni kan gå in och kika där. Någon länk down below, annars heter jag Sampe V2 på Instagram. Jag tycker en applåd alltså. Tack. Nu ska jag faktiskt käka på, alltså käka normalt resten av sommaren. Nu kommer jag kunna må utan att bli liksom, få det där bulkface, du vet. Så det känns lite nice. Jag borde fan göra såhär face transformation video. Ja, jävlar, börja såhär. Alltså sen fatta. Sen börja gymma och såhär, hur det gått igen. Bara fram och tillbaka såhär. Det var fan kul alltså. Skitsamma, vi är lite hungriga igen. Så vi ska då till BAP igen. Käka lite nice grejer, får se vad det blir för käk. Men det blir en sallad alltså. Det blir sallad grej. För mig blir det en sallad kanske. Eller vi får se när vi kommer fram. Du, jag vill testa lite roliga grejer, dessert grejer. Vet du vad, vi syns på BAP, det kommer bli fett nice igen. Fått in en liten Oreo shake här, jag lyxar till det lite idag. Jag gillar inte grädde egentligen, men vad fan. Det är smarrigt, och glöm inte att vadå, svälja? Donera pengar till kungen! Donera pengar till kungen! Ja, det här. Det här är en Oreo shake. Inget annat. Ja, det fick bli en baby bap idag. Det är en 100 grammare. Och det fick bli en mac and cheese. Men vi hade ju en Oreo shake innan som mättade ganska rejält. Jag är inte jätte hungrig om jag ska vara helt ärlig. Så det här kommer bli extremt gott. Kolla här, det är en mac and cheese. Om vi skär upp den här lite lätt då. Det är friterad. Sen är det då makaroner med ost här i. Alltså den är så trevlig. Den här är så trevlig. Cornelis, vad beställde du? Som jag sa, det blir en sallad för mig, laxsallad. Såhär skitfräsch med lite dressing. Den där är riktigt god, den är riktigt god. Kommer bli skitnice. Jag tog en cheesy twang. Nu ska vi käka och må bra. Mätt och blåten? Ja! Ja du, jag blev riktigt mätt och blåten, det här kan jag tala om för dig. Men nu är vi faktiskt på väg hem, så... Vad ska du göra när du kommer hem?
När jag kommer hem ska jag dega lite, tror jag. För nu man har fan degat en del idag. Eller vet fan, vi har tränat och käkat gatt. Det har varit en riktig faktiskt chill dag, måste jag säga ändå. Ja, ingen skola, ingenting, det är fredag idag. Och det är, studenten är ju runt hörnet liksom. Om exakt en vecka går jag ut, den sjunde. Tar studenten, du tar den fjärde. Fjärde. Så. Man laddar upp för det, så det är riktigt gatt liksom. Blir hemma och må lite, kagen ska må. Nej, jag tror jag käkar klart för idag, som jag ska vara helt ärlig. Åh jävlar, vi är live, vi är hemma med ni, vad händer? Okej, så jag har kommit hem från en lång dag, en fett rolig dag. Jag har käkat, jag har tränat, jag har käkat och jag har bara bam, jag har fått såhär fett nice. Det har varit en riktigt skön dag, riktigt rolig dag. Nej men vet du, jag lovade att jag skulle tipsa lite i videon om men så här tips och tricks och så vidare. Till folk som vill gå ner i vikt och till folk som vill gå upp i vikt. För jag ska vara helt ärlig och säga att jag får DMs dagligen. Och jag snackar inte om ett eller två. Vi snackar typ 50, ibland 100 DMs om dagen på Instagram, ibland YouTube, Twitter, mail också. Det är helt sjukt. Folk skriver, tja Sampe, jag väger så här mycket, så här gammalt. Jag vill gå upp i vikt, jag vill gå ner i vikt. Hur gör jag? Vad gör jag? Och det är så här, jag kan inte svara alla. Jag vill ju verkligen hjälpa er. Och då, jag vet inte, jag har liksom inte tid att sitta och skriva med alla. Så där, jag kan ge ett snabbt tips, lite sådär, bam, sådär. Och sen är det klart liksom, någon gång ibland, sådär. Det kan jag absolut göra. Men det är så här, folk vill att jag ska göra scheman till en kostscheman. Och skriva vilka övningar jag ska köra. Hur många sets. Hur många reps, alltså massa grejer. Och du vet, om jag skulle göra det till varje person, då skulle jag behöva jobba heltid med det. Jag tror inte ens jag hade hunnit fixa det då ens. Så det är så här, jag hinner tyvärr inte. Förlåt om jag inte har svarat just dig som kollar på det här och du har skrivit någonting till mig. Det är verkligen inget så här personligt mot det, förstår jag menar. Men nu är det så, jag har lösningen på det här, tror jag. Jag tror fan jag har lösningen på det här. I alla fall, jag har använt mig utav en app i, jag tror det är närmare 3 år. När jag liksom inte vet hur mycket någonting innehåller, alltså kalorimässigt, fett och protein och så vidare. Jag tänker så här: okej, nu vill jag gå upp i vikt. Okej, hur mycket kalori ska jag äta för att gå upp i vikt? Eller nu vill jag gå ner i vikt. Hur mycket kalori ska jag äta för att gå ner i vikt? Jag har använt mig utav en app som heter Lifesum i flera år. Jag tycker den är så extremt grym. Och det är så sjukt, för just nu har jag faktiskt samarbetat med Lifesum. Och det här är liksom allt jag säger verkligen. Det menar jag. Ni måste förstå det, att det här är verkligen liksom, det här är verkligen bra grejer. Det här är verkligen någonting jag kan stå bakom. Och jag är så jävla tacksam och fett glad att Lifesum vill arbeta tillsammans med mig. Det är fett nice, för den här appen, den är så, jag tycker den är extremt bra. Jag menar verkligen. Appen heter Lifesum. Den är gratis, men det finns en premiumversion som man betalar en väldigt liten summa, tycker jag, emot vad man får för det. Så tycker jag det helt klart är värt det, för man får så extremt mycket mer om man liksom betalar en liten peng i månaden. Så då har jag använt mig idag utav appen här. Och den är så simpel, det är så nice. Jag ska visa er här. Så här då appen, och du står liksom hur många kalorier jag får käka liksom under en dag om jag ska nå mitt mål. Och sen om man kör en träning och så vidare, då lägger man in det här i appen liksom. Ja, och nu har jag kört en träning. Där, bam, du klickar på träning. Ja, jag körde, ska vi se, vad kan vi köra? Vi körde biceps, säger vi. Bicep curl, 30 minuter. Ja, då räknar du ut ungefär hur mycket kalorier du bränner på 30 minuter när du kör bicep curls. Så lägger du till det, bam. Där, du har lagt till det. Bicep curl, 149 kalorier helt enkelt. Och då scrollar du upp, då kan det stå att jag kan äta 2041 kalorier liksom. Och så står det liksom hur mycket protein, kolhydrater och så vidare du har käkat. Hur mycket du har bränt där, 149 kalorier, hur mycket du har ätit. Och nu står det 0 här, som jag har inte använt mig utav den här appen idag, för jag har bara grisätit. Men jag säger det, under min def nu, jag har kört den här daily, alltså dagligen. Nu ska jag visa er grejen som jag använder, alltså mest av allt. Och det som jag verkligen tycker är så sjukt nice med den appen. Det är om jag till exempel har den här av baren, av barbells, lemon curd heter. Tror jag. Ja, jag tror den heter så. Och jag vet inte hur mycket kalorier den innehåller. Det står säkert här bak. Nu står det ganska enkelt här bak. Men det kan vara produkter du inte har någon aning om hur mycket kalorier den innehåller. Och det är du, jag orkar inte läsa. Och det här är så mycket enklare så det inte finns. Du hittar streckkoden. Där har vi streckkoden. Och så säger vi att den här proteinbaren, det var min frukost. Då trycker jag på frukost då här då. Bam. Och så tar vi streckkod, trycker vi på där. Och sen tar vi bara bam. Sådär. Då kommer fram en lemon curd. Då står det så mycket som portion standard 55 gram. Den är på 55 gram. Och den innehåller 203 kalorier. Då ser vi att jag har käkat hela den här baren då. Trycker vi bara där, smack. Och då har den lagt till här helt enkelt som min frukost. Har den lagt till där som ni ser. Grejen är att den här appen har så mycket, mycket mer funktioner. Den har alltså den här, hur mycket grejer som helst. Och jag tycker den alltid är så simpel på den. Och det är så här, jag vet inte, jag diggar den bara. Den är snyggt designad. Alltihopa, du kan trycka liksom på recept här om du vill. Bam. Och jag bara, jag vet inte vad jag ska äta. Jag får äta någonting som innehåller 300 kalorier. Okej, då trycker jag på filtrera där då. Och då vill jag hitta maträtter mellan 200-300 kalorier. Skitbra. Och så hittar vi recept. Och så kommer det fram massa maträtter som innehåller fyllda tomater med kokosnötter.
kokos, fetaost och massa grejer. Här så har vi en sommarsallad med färsk potatis. Lussebullar, 206 kalorier här. Du kan, sen kan du filtrera om du bara vill ha varmrätter, om du vill ha bakelser och så vidare. Så du kan hitta massa bra recept. Och det, när du trycker liksom på ett recept här, vad ska vi ta? Vi tar till exempel en tomatsoppa här då. Om jag ska ner, då står liksom receptet, då står 15% kolhydrater, 6% protein, 79% fett. Och sen när du scrollar ner, då står det liksom hur många gram av allting. Sen ingredienser, då står det här en gul lök, en medelstor röd paprika. Det står allt du behöver göra. Och så står det instruktioner hur du gör, alltså verkligen steg för steg. Alltså den här appen har så mycket och den är så bra. Och jag säger bara det, jag gick ner liksom 12,5 kilo på 5 veckor. Alltså väldigt väldigt stor del av den här appen. Och jag vet inte, ni får tycka vad ni vill. Ni kanske inte tror på mig eller vad som helst, men jag säger till er som inte har hört talas om appen, eller inte har någon aning om det här, eller inte har den, eller inte har gett den en chans, gör det. Jag kommer lämna 2 länkar i beskrivningen, så kolla in de länkarna. En kommer vara en länk till, ja men, själva nedladdningen om du behöver ladda ner den gratis liksom. Och sen kommer en annan länk som leder er till Lifesums hemsida, där ni kan få en rabatt från premiumtjänsten på appen. För jag säger bara det, alltså här är gratisversionen, här uppe är premium. Alltså det, eller här, så här står skillnaden till och med. Okej, gratis är också bra, men jag säger liksom att premium har väldigt väldigt mycket mer. Så jag kommer lämna länk till båda de två, så om ni vill kika på dem, jag lämnar länk down below. Fett bra, jag kommer prata mer om den i andra videos och stories och så vidare också, för jag vet att folk behöver tips och tricks. Och här är ett väldigt bra tips och tricks, säger jag bara. Nej men då, med det här, med det sagt, så får jag faktiskt ta och tacka er för att ni har kollat på den här underbara videon hela vägen hit. Tack så mycket för att ni går på den här videon. Om ni diggar, glöm inte att lämna en like. Prenumerera på kanalen om du är ny. Fett nice, allt är klart nu, diet, allt möjligt. Studenten som jag sa innan, den är runt hörnet verkligen. Om exakt en vecka så springer jag ut från skolan och är klar med skolan. Med det sagt säger jag bara hej ho, let's go. Nu är det fredag, sista helgen innan studenten. Oh, rimade det? Det gjorde du inte alls. Tjena.